rädda stund och ro när han får vara god. Folk ska ju alltid byta bo och då ska han vara med och bära. Flåsande trappa upp och ner, man knogar med besked och bär sig halvt ur led. För folk ska alltid skräpa ner och gamla saker är så kära. Det är schatull och spinetter och gamla blikta jacketter och vintermössor och hetter på vilket jag ej värdesätter. Och det är lump och klinoder som märks av hum och hans broder i form av gamla kommoder och illa gjorda marmorstoder. Och det är gafflar och porslin, en blommig rullgardin och singersymaskin, filtar som luktar naftalin och högar utav tidningsnummer, lådor av blommor utan blad, lampett och pedestal, porträtt utav prins Carl, flaggor, medaljer och pokal, piano, bas, viol och trummor. Man nors och pokarna sväller från morgon till det blir kvällor och knogar på akvareller som inte något föreställer. Man bär upp på duschateller av alla sorters modeller och gamla liters buteller där sista droppen ännu dräller. Och det är bord som ej kan stå och klockor som ej går, men det ska med ändå. Solar och rock och kåbyrå och soffor ifrån Vasatiden, tavlor med ramen utan glas och glas till finkalas och blommor i en vas, fotografier i en vas och draperier utan siden. Man gnors och svetten den skvalar, bär upp och dyner och sjalar från både kamrar och salar som riktigt vimlar utan malar. Man lastar tunna och bytta och pallar som blivit bytta och inte är till någon nytta, men man får göra mer än flytta. Man kan få knalla till station och stå där som ett jorn och glo som en spion, för det kan komma en person som vill att man ska väskan bära. Och man får hämta ut ranson av konjak, vin och kron åt greve och baron. Och man får vara postiljon, ja allting får det stadsbud göra. Man går till farbror på stampen med klockor åt småstadspampen när som det lider mot tampen och han har tänkt att uppge kampen. Man fiskar kuddar och mattor, betalar hyra och skatter och dränker hundar och katter så man blir både trött och matter. Man går med brev och cirkulär och blir impopulär i bostad och affär, för att de hotas här och där av fräka som de ej betalar. Man blir av springet mycket trött, det värker i en kött och öga flickar stött, men man får gno tills man ser rött, om vila ska man inte tala. För folk ska ha hempaketer med ärtor, dill och tapeter och kräfter, dill och raketer för alla eventualiteter. Nu får jag sluta skrodera, jag hinner inte nå mera, för jag ska ut och rotera runt alla plank och attachera.